Det här var sista dörren, så nu går vi tillbaka till receptionen där vi började. Ja, då var vi alltså tillbaka där vi började. Hoppas att du har hittat någonting som du tycker verkar kul och intressant. Om du vill veta mer så gå in på hemsidan. Där finns också den här anmälningsblanketten. Så det är bara att anmäla sig och lämna in, så hoppas jag att vi ses. Hej då!